هنا تتعب، انت اللي بتفهم. اوكي خلصين. Ja, så suger du upp tungan lite grann. Ja, innan du biter. Ja, sug upp tungan. Sug upp tungan. Och bit ihop. Varannan sen. Mm. Upp. Tungan upp. Ja, bit ihop. Tungan upp. Sug upp tungan. Bit ihop. Sug upp tungan. Sug upp tungan. Video. Bra, jättefint. Tänk på det när du täljer, Mina, när vi täljer. Så ska tungan vara här. Alla tungan. Yes, good. Flott, Mina. Ja, annars in. Ein. Ja, kan du säga ein. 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 Då ska tungan vara där. Sug in tungan. När du sätter varorna sena, ska tungan vara där. Mm. När du sätter varorna sena, då ska tungan, du ser inte mamma nu, men tungan ska vara här inne. Akkurat. Okej, vi börjar om. Vi täljer från början nu. Okej? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Troj. Och så tungan där. Tungan där. Och sug. Och bit ihop. Och vara ensam. Bra. Flott. Och så en gång med. Fyra. Fem. Sex. Mm. När du säger sex. Och så. Ja, när du slår ihop. Då ska tungan faktiskt vara här uppe, Mina. Innan du slår ihop. Kan du suga upp? Ja, bit ihop. Varna sen. Mm. Och så andas du in. Okej, andas in nu. Ja, har du luft kvar? Andas in. Mm. Okej, en gång. En, två, tre, fyra. Och så håller du stilla hutten så gott det går. Okej, okay? Andas in. En, två, tre, fyra. Ja, tungan där. Fem, tungan där. Sex, tungan där. Shake.